Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag då tänkte jag visa ett bra recept på saftiga kanelbullar. Lite kanelbullar. Jag tänkte visa lite tips och tricks också under den här färden. Och dessutom så tänkte jag inte använda någon degbakassistent. Jag föddes ju med 2 händer och 2 armar, så varför inte använda dem? Det tar lika lång tid att göra degen för hand som en assistent. Det ska knådas ungefär 8-10 minuter. Sedan tänkte jag också hoppa av det här vanliga traditionella och använda varm degvätska. Jag tänkte använda en kall degvätska istället. Och anledningen det är bara att vi ska få lite längre jästid så att vi får mer kontroll på jäsningen. Och dessutom ska jag bara göra en enda jäsning på det här och inte 2 som vanliga traditionella recept brukar ha. Nog om det. Nu sätter vi igång. Innan jag börjar att göra degen så tänker jag faktiskt börja göra fyllningen istället. För att så fort degen är klar då ska vi kavla ut den och på med fyllningen. Och därefter ska det faktiskt få jäsa. Så lite fyllning, en skål. Och så tänkte jag att jag ska ta 200 gram rumsvarmt smör. Rumsvarmt smör det är ju så att det blir enklare att fördela ut det och arbeta med det än ett vanligt kylskåpskallt smör. Jag tänkte då även ta 2 deciliter strösocker. Sen ska jag ha ganska mycket kanel. Det här blir kanelbullar. Så en halv deciliter kanel. Så vi börjar med att blanda ihop det. Ner med 200 gram smör. 2 deciliter strösocker. Halv deciliter kanel. Sen glömde jag faktiskt säga lite vaniljsocker där det är egengjort. Typ en matsked. Så. Sen är det bara att röra ihop och blanda. Så, då är den här fyllningen klar. Kan vi ställa den åt sidan och då ska vi börja göra bulldegen. Bulldegen den kommer bestå utav 12 deciliter, det vill säga 720 gram vetemjöl. Det kanske kan behövas lite mer, men ju mindre mjöl vi kommer använda, desto saftigare blir bullarna eftersom att vi har mer vätska. Jag har 5 deciliter kylskåpskall mjölk och inte uppvärmd. Just eftersom att vi ska förlänga jästiden. Lite salt för smakens skull, vaniljsocker, 1 deciliter strösocker, kardemummekärnor som jag ska mortla. Rumsvarmt smör, 150 gram. Och inte smälta smöret, för det blir som vätska. Då hade vi fått nästan som 6 deciliter mjölk. Så det är viktigt med rumsvarmt smör. Annars så kommer vi behöva mer mjöl och det blir en torrare bulle. 1 ägg. En del kanske vill använda 2, men 1 ägg är jättebra. Proteinerna i ägget bidrar också med saftigheten. Är man äggallergiker, skippa ägget, absolut, det går jättebra. Och sen jäst, färsk jäst, 50 gram. Nu sätter vi igång. Jag kan börja med att mortla kardemummakärnor. Sådär. Fram med skålen. Tar vi jästen. Kan vi börja smula den lite. I med en liten del utav mjölken. Kan man passa på att hälla i kardemummekärnor så smaken går ut lite mer i mjölken. Med resten av mjölken. En deciliter strösocker. Kan hälla på lite vaniljsocker. Kanske en matsked. Sen ska jag ha ett ägg i. Tar vi och vispar den. Kan vi ta i lite salt. En halv tesked ungefär.
Börjar med lite utav vetemjölet. Tar vi och skälper upp den här degen på bordet. Och sen är det bara att börja knåda. När du knådar en deg så ta tag i degen och dra ut den och lägg tillbaks när det går. Ta aldrig och tryck ner den, för som ni ser då fastnar den bara i bänken. Nu är den här väldigt kladdig, men när degen börjar bli klar så kommer den bli fast och fin och klippfri. Så gör det här 8 minuter. Så, då har det gått 5 minuter. Då är det dags att lägga på lite smör. Som ni ser så kladdar den liksom inte av sig på bänken längre. Den bara lyfter sig. Och då har vi bara använt 12 deciliter vetemjöl. Fortfarande kladdig. Då tar vi lite smör. Det är det här som är lite svårare. Baka in smöret. Nu har vi fått i all smör i degen. Så då får vi knåda den här i ungefär 5 minuter till. Sen borde den vara redo. Så tar jag den här degen, bara lägger den i en skål. Så gör vi rent bakbordet. Tar jag lite mjöl, lägger det på bakbordet. Eftersom att vi använt så pass lite mjöl i degen så gör ingenting att vi lägger på lite extra här. I normala fall brukar jag annars rekommendera att inte lägga ut några extra mjöl, för då kan degen bli torr. Så har vi hälften utav degen där. Så kavlar vi ut den i en rektangel. Likadant här när man kavlar är att man inte lägger för mycket tryck neråt, för vi ska inte pressa ner degen ner i arbetsbänken, för då kommer den fastna. Precis som när du gjorde själva degen. Får vi kolla att den inte sitter fast för mycket. Lite luft. Här kan den behövas lite. Så då tar vi bara smörkrämen och brer ut. Tänk på att det ska räcka till den andra hälften också. Använd en kniv eller kanske en stekspade om du behöver det. Det spelar liksom ingen roll. Du ska ju bara få ut den här krämen jämnt och fint. Så, någonting så.
Hade du gjort vanliga kanelbullar, då hade vi bara tagit kanten och rullat ihop den. Men jag tänkte göra snurror. Så jag gör ett träslag. Så då tar jag ungefär hälften, viker den på hälften. Så. Och den andra hälften och bara viker över. Sen kan vi platta till den lite. Bara med kavens vikt. Vi ska absolut inte knåda in den för mycket, men vi ska försöka bli av med luften. Så. Vi lägger på lite mer mjöl här. Knåda ut den lite mer. Tänkte jag skära ut några remsor som är ungefär 2 cm breda. Nu ska jag göra någonting som någon kallar för byxben. Jag vet inte vem det var. Jag vet inte om det är någon bageriterm heller. Men hur som helst så tar vi och så snittar vi inte rakt igenom som vi gjorde förut. Utan bara i mitten. Så drar vi ut den. Så blir det precis som ett par ben. Eller byxor. Vi gör så på alla. Sen kan vi ta en sån här byxa, ett byxben. Och så liksom snurrar vi bara ihop den här. Ta det i slutet så. Tvinnar vi ihop det ordentligt. Och sen så snurrar vi bara ihop det till en liten bulle. Sådär. Nästa. Så lägger vi bara bullarna på ett bakplåtspapper, en bakplåt. Det kommer det bli flera bakplåtar självklart. Sådär. Och så lägger jag över en handduk och så ska det få jäsa ungefär 1,5 timme, 2 timmar tills det har fått dubbelstorlek. Tyvärr, det som har hänt är att ljudet försvann. Vad jag försöker säga här är i alla fall att det är ungefär 30 minuter kvar utav jäsningen. Bullarna har blivit dubbelt så stora, så sätter jag igång ugnen på 225 grader. Därefter så kommer jag då ta ett ägg och vispa upp det och pensla bullarna och sedan garnera med lite pärlsocker. Bullarna de ska även gräddas i ugnen i ungefär 8 minuter. Sådär, då står jag med min nygräddade bulle och en kaffekopp. Redo för avnjutning. Kan du stänga? Fantastiskt gott. Det här nybakta. Det är bättre än kaféerna. Tycker jag. Det var ett riktigt bra recept. Kan jag rekommendera. Tyckte att det här var kul, intressant, så gör tumme upp, skriv någonting i kommentarerna. Vill du se mer bak så skriv gärna det också. Från början så var det faktiskt meningen att Andreas kök skulle bli en mer bakkanal än matkanal, men det går ju som det går.
hur som helst, jag hoppas ni gillade det här. Det finns på Instagram, Andreas_kok, där det kommer bilder som vanligt. Det finns ju även i mitt YouTube-community också, där det också kommer upp lite aktiviteter som jag gör och så vidare. Och ibland lite frågor. Nog om det, jag får i alla fall tacka för att du tittade på det här klippet. Jag hoppas du gillade det, så syns vi snart igen. Hej då!